Ja, jag står här med Jessica Martinsson, VD på Sprint Bioscience. Jessica, skulle du kunna börja med att berätta lite kort om Sprint Bioscience och vad ni gör för någonting? Vi är ett forskningsbolag som fokuserar på cancerforskning. Vi har en portfölj av olika onkologiprogram som vi erbjuder till farmabolag för inlicensiering. Och vi har en affärsmodell där vi har visat att den faktiskt fungerar och vi har gjort 3 avtal än så länge under bolagets historia där vi har kunnat identifiera ett projekt, vidareutveckla det och sälja det. Du är inne på det här lite med era licensavtal. Skulle vi kunna prata lite om licensavtalen, de ni har på plats i dagsläget? Och skulle du kunna berätta lite om hur det fungerar och hur ni arbetar för att etablera nya avtal? Vi har en ständig dialog med så gott som alla stora farmabolag där vi får möjlighet att presentera framstegen i våra pågående projekt med jämna mellanrum. Vi deltar i de olika partneringkonferenser som finns både i Europa och i USA och har även börjat åka på några av de här mötena i Asien. Och där får vi också feedback på de projekt som vi driver, vilket gör att vi kan förändra våra forskningsprojekt och skaffa den typ av data som farmabolagen efterfrågar för att göra ett avtal med oss. Om vi då pratar lite kring hur ni går tillväga för att identifiera de här potentiella läkemedelskandidaterna. Hur går ni tillväga? Hur avgör ni ifall ni ska arbeta vidare med dem och hur ser processen ut? Ja, det finns flera dimensioner i det, men vi utgår ju från den litteratur som publiceras ute i. Vi har egentligen tillgång till all forskning som görs på alla universitet i världen. Och vi har många av våra forskare, både på biologisidan och biokemisidan och kemi, som kontinuerligt följer vad som händer i de stora forskningsgrupperna inom det här området för att se var finns det nya typer av targets, målproteiner, som publiceras. Därifrån har vi satt en ganska tydlig struktur för hur vi evaluerar det här, vilket också gör att vi kan sålla bland de här tänkbara idéerna. Så vi testar också en hel del av de här projekten väldigt tidigt på våra labb och ser, kan vi uttrycka proteinet? Kan vi lösa kristallstrukturen? Kan vi överhuvudtaget ha de rätta verktygen på plats för att lyckas med det här projektet? Och de projekt som vi sen också väljer att etablera har vi visat att vi har alla tekniska verktyg på plats för att kunna driva på ett effektivt sätt. Parallellt med det så gör vi också en kommersiell utvärdering. Finns det tagare av de här projekten ute bland farmabolagen? Och jag tror att de här två sakerna tillsammans, att vi har visat att det finns en teknisk genomförbarhet och ett kommersiellt intresse, är de två stora faktorerna som vi lägger mycket vikt vid när vi väljer hur vi prioriterar bland våra projekt. I vilket skede av läkemedelsutvecklingen inleder ni då samtalen med externa läkemedelsbolag till exempel? Vi börjar de här dialogerna så gott som omedelbart när vi har satt upp ett nytt projekt. Till en början med en liten exklusiv skara av tidigare kunder och de bolag som vi har en väldigt bra dialog med. För att få deras syn på, är det här överhuvudtaget ett målprotein som de tycker känns viktigt och relevant? Något de skulle vilja köpa om ett antal år. Sen fortsätter vi att presentera framstegen i projekten med intresserade tagare. Och det kan ju vara något som pågår under en längre tid. Att vi också visar vilken typ av progression vi har i våra projekt. Och vi har många bolag som vi hela tiden uppdaterar om hur det går. Och det gör ju att vi får också en väldigt bra dialog, en bra feedback. Och vi kan generera den typen av data som de här bolagen faktiskt efterfrågar. Kanske undersöka vissa typer av cancerformer som de har ett intresse av att fokusera på. Så där får vi väldigt mycket bra tips och input till våra projekt som vi naturligtvis försöker implementera. Så egentligen så är ju alla experiment som vi gör, som vi väljer att investera i våra projekt, ska se till att projektet ökar sitt kommersiella värde. Tillsammans med LG Chem utvecklar ni en behandlingsmetod mot NASH. Är livsstilssjukdomar något som ni har för avsikt då att fortsätta att arbeta med specifikt? När vi startade bolaget för 10 år sedan så hade vi ett väldigt tydligt fokus på
tumörmetabolism. Och då fanns det väldigt klara kopplingar mellan andra typer av metabola sjukdomar. Sen dess har vi också breddat vårt fokus mot immunonkologi och tumörmikromiljöfaktorer. Vilket gör att vi har fått en annan bredd i vår cancerforskningsportfölj. Och vilket gör att vi tyvärr inte längre har resurser att ha den här typen av projekt i vår pipeline. Så vi kommer framöver fokusera på att starta nya intressanta onkologiprojekt inom det området med tumörmetabolism och immunonkologi som huvudfokus. Blickar vi framåt här nu, vilka milstolpar kan vi se fram emot från Sprint Bioscience den närmsta tiden? Det som vi har högst förhoppningar på, det är ju vårt AML-program som vi driver tillsammans med Petra Pharma. Och där har Petra Pharma gått ut tidigare under året med att man har valt en kandidat för som kallas för IND Enabling Studies. Alltså de pre-studier som behöver göras för att kunna gå in i klinik. Så vi hoppas ju att det kommer ske under nästa år. Det kommer också ge oss vår nästa delbetalning. Sen har vi vårt LG-program som vi driver tillsammans med LG-Chem, vår partner, mot NASH. Där vi har en potentiell milstolpe när vi har visat att vi kan ha proof of principle med våra föreningar i det här projektet. Och naturligtvis väldigt spännande projekt som vi har, VPS34, vårt immunonkologiprogram. Där vi bedriver ett aktivt arbete för att hitta en partner och kunna göra vår nästa licensaffär. Spännande. Vi ser fram emot att följa resa och vi önskar lycka till. Tack så mycket, Jessica. Tack så mycket.